för sidmedalj och Niklas, vem har bussigare? Heidi sa jag. Heidi och Niklas Vertalet och Metalleta. Ni kommer att ha mycket intressanta diskussioner i Storbackas familj, vet ni. Ni kommer att sova med medaljerna, vet ni. Få till bibliotiken med medaljerna på. Ni kommer inte att göra det anspråklösa människor, men ganska intressant att två är samma familj. Har det hänt förr annars? I Lat Jakobs historia? Nej, säger Kristina. Att i samma familj har vi två stycken. Så. Det tar nämligen att ställa till, för de har också mikrofoner. De har myös mycket när de sojtar illa. Men de spelar på riktigt. Och kan man se för att det var så röd i ansiktet. Och kören sjunger på riktigt. Jan Holmgård, Michael Ford, tonfallet, Jakob Bigberg för sista gången. Nu! Varsågoda!